Tjena! Hej, hej. Du, vi tänkte att du skulle kort berätta lite grann vem du är. Mattias Deroy heter jag. Jag är från Årjäng. 34 år. Vad jobbar du som? Jag jobbar som pulverlackerare. Du är ju inte någon av deltagarna i den här serien direkt, utan du är här av andra anledningar. Vi träffar ju dig i fredags. Ja, just det. Jag kommer nog ihåg det. Och du gör det ändå? Ja, lite grann. Vi var ju i Årjängsparken heter den, va? Mm. Vad hade du gjort innan du kom till Årjängsparken? Jag var på en grillfest hemma hos mig. Vad bjöds det? Nej, jag drack ju öl, men det kom ju fram lite stark sprit, så det var kanske inte så bra. Vad var det för stark sprit? Mintu. Djävulens påfund. Men du skulle klassa ditt tillstånd som berusad sen senare under kvällen? Ja, det kan jag säga. Hade du en bra kväll? Ja då, det gick helt bra. Ska vi titta på inslaget från Årjäng? Ja. Ja, vi gör det. Det är alltså hit Nina är på väg. Årjängs Folkets Park. Dansen är alkoholfri, vilket enligt lokal tolkning betyder att man inte säljer sprit. Däremot får man gärna ta med en egen 70s så länge man dricker den i bilen eller i närheten av bilen som man parkerar inne på området. Inga konstigheter. Johnny Cash! Skål! Skål! Gillar du Johnny Cash? Finns det något bättre än Johnny Cash? Jag älskar Johnny Cash. Ja, han är död tyvärr nu. Johnny Cash! Johnny Cash! Hallå! Okej, det var där du var. Mattias, vad händer i helgen? Ja, jag ska nog ta ett lugnt när helgen framöver. Vad säger du om varannan vatten, Mattias? Ja, det är ingen dum idé. Eller varannan folköl kanske. Vad säger du, men vad säger du om varannan mintu då? Nej, för fan. Jag tycker dock att byta ut varannan vatten mot varannan folköl tycker jag är en superskön idé. Ja, det är nog inte dumt. Ska vi göra så att vi kollar vad som händer nu i programmet? Ja, det gör vi. Vi tittar vidare. Mm.